Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Nu är vi tillbaka, det är Gold Rush. Nu ska vi fixa guld. Alltså, den har verkligen gått sönder, den där luckan. Ah, ja. Nu har vi då 4 stycken mattor. Och förhoppningsvis då får vi i alla fall dubbelt så mycket guld. Nästa sak vi ska investera i är en ny sån här. Jag tror den kostar alltså typ 300. Sen behöver vi en vattenpump till den. Och en slang. Så vi ska försöka upp i 1000 guld ungefär. Jag tror det blir bra. Så vi ska börja med att gräva lite. Ska vi se om vi hittar något. Ja, jag tänker nu att vi ska försöka få ihop lite pengar, sen åker vi inte stan och faktiskt tar ett lån. Jag för mig, jag sa ju förra avsnittet att vi inte ska ta några lån. Vi kan ta ett litet lån bara för det här, för att det är så jobbigt att springa fram och tillbaka. Helt enkelt. Så nu tar vi och rensar mattorna. Och lite tur nu så får vi ju då lite guld. Det borde vi få. Tror vi borde till och med få mer guld än vi hade förut, för nu är det 3x17 istället för 2x25. Det borde ju vara mer, tänker jag. Så. Vänta, va? Är den full eller vadå? Jag tänkte väl. Tack så mycket. Så där då. Då är de tomma och då går vi till vår lilla hydda. Eller tält kan man också säga. Och då säger vi att det är. Bum, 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 bum. Hallå, någon hemma här? Ja, det var någon som sa också att jag kan flytta ut där. Men det känns lite mysigt att vara här, tycker jag. Ner i vattnet. Upp. Här har vi någonting. Ser 2 eller 3? Där har vi en pickup, en liten fjant. Sen var det en, där har vi en liten jävel också. Kom hit, kom hit. Så där, då dumpar vi dig. Smask och skift och E och fyll på. Så fick den sån här guldgrävar-tjosan när de var i Australien. Då använde de inte så mycket vatten, för att det finns inte så mycket vatten. Så de använde torrblåsning istället. Det inte blir så mycket mer guld. Det där ser ju lite större ut, va? Eller? Ja då. Kaching! Lillen där då. Ha lillen då! Thank you. Och dumpa. Och så. Och på. Sen borde det där vara mer en sörja, tycker jag, i och med att det var massa vatten i. Två stycken små trattar där, va? Kom, så kom, så. Så. Och hej. Där. Och dumpa. Upp. Oj, oj. Dumt. Inte så mycket kvar i den här, tror jag. Vad hade vi förut när vi sålde? Det var 0,33, tror jag. Hitta här. Nu var det 3. Det gillar vi. 3 små nissar. Skulle ut och gå. Borde inte komma med en massa vatten när man gör sådär. Smask! Tänk att hitta en riktigt stor jävla klump. Undrar om det finns någon sån här matematisk chans att göra det. En klimp. En riktig guldklimp. Vä? Var det tomt där? Fuck! Ja, då åker vi och... till stan då. Hopp! Let's go. Bom, bom. Go. Oh, hej. Oh. The
Ja, där de hade problem med i Australien också. Det är så jädra mycket yta där. Som det inte bor folk på. Så att det fanns guldtjuvar som åkte till folks mark och snodde guld. Men där kunde de också hitta liksom guld som bara låg på marken. Det var intressant. Man blir så här, tänk om man skulle åka ut. Jag vet inte vad reglerna säger i Sverige när det gäller att vaska guld. Om man får göra det helt random eller om man måste ha tillstånd. Att sätta upp en gruva förstår jag att man behöver ett tillstånd. Men så, som man gör nu, att man gräver bort lite sand. Sen självklart ska man kanske kolla så att den vattentäkten eller bäcken då är okej att lägga massa sand i. Det är väl sånt kanske som påverkar. Men. Ja, vet ni det för övrigt? Då får ni jättegärna skriva det i kommentarerna. Nu så laddas det. Oj vad det laddas in. Det där måste de ju optimera. Det är jättedåligt. Det är 2017. Nej. Go over the tracks. Och så ska vi till blacksmithen, banken, warehouset. Blacksmithen, typ. Nej, men han... Wow, fel. Hej. Här har vi maskinerna i alla fall. Det ska vi köra sen. Men anledningen till att jag inte vill låna för mycket pengar är att då får jag ju kostnader. Och jag menar, har jag kostnader så får jag en annan typ av stress jämfört med annars, liksom. Nu har jag inga direkta kostnader. Ah! Tryckte på bort differenslock, tjosan. Differenslås heter det på svenska. Jag kan inte det med bilar. Vi ska se. Vi behöver ju en Nej, vi behöver en pump, behöver vi. Vi kanske ska gå och kolla hur mycket vi behöver låna först. Melt the gold! Haha! Var parkerade jag? Jag glömde stänga motorn! Det var dumt. Och sätta på handbroms. Jättedumt. Det här är inte GTA-figurig. Jättedumt. Hur är det med bränslet här då? Det är fortfarande nästan halv tank, så det är lugnt. Vi åker först hit och... nu stängde jag motorn och allting. Det var dumt. Och hej! Vi får se hur mycket vi behöver. Okej. Nu har vi 320. Vi behöver... Pump. Waterpump. 200. Behöver vi där. Och sen kostar den här 200, det är 400. Sen måste vi ha någon typ av slang, I guess. Och jag tror den sån. Så det är 20. Så det blir 420. Så vi kanske klarar den nu liksom när vi säljer guldet. Vi springer till banken. Kom igen, vi behöver motionen. Det är inte så att vi jobbar hårt hela dagarna när vi gräver guldet. Utan, nej, vi måste ut springa lite. Klockan är bara lunch nu. Det är lagom att åka in till stan och käka en hamburgare, liksom. Juice. Då ska vi se. Sell gold bars. Sell. Bam. Då är 500. 200, 220. Jag tror det här funkar bra. Jag hoppas det här nu i alla fall. Jag och Matte är ju inte kompisar. Men det här var ju faktiskt målet för dagen. Att skaffa en vattenpump och... den där andra hoggen. Det hette hogg, va? Ska se här. Inte låna pengar, det är skitbra. Bam. 200. Och 200. Bam. Och sen vill vi ha en Waterhouse till 20 smask. Så. Vad är det där då? Hydraulic hose och Waterhouse fat. Power rope. Men vi behöver inte power till den där, har jag för mig. För den går ju på diesel. Har jag för mig. Ja, vi får se. Annars får vi gråta lite. Men då har vi de delarna i alla fall. Steven Batty, Heavy Equipment Warehouse. Undrar om det är någon från serien. I don't know. Bam. Bye. Så där då, vi är ändå 158 kvar. Då ska vi lasta på bilen. Och åka hemåt. Jag tror det här ska räcka. Det där ser ut dock... Sen där har den för den slangen, ja. Den har för flera olika slangar. Undrar om vi behöver köpa bränsle till den. Kan vara lika bra att köpa bränsle, kanske. Medan
måste vi här? Kan jag köpa en dunk bränsle här eller hur fungerar det då? När de här ska till macken. Då kopplar jag den här och då kommer det börja spruta vatten från den där lilla bojängen. Ja, kan vi... Jag skulle vilja snurra på den här på något sätt. Ja, men det där ser bra ut med rätt slang och grejer. Så. Jag vet inte om den där kommer med bränsle eller inte liksom. Det får vi se sen. Men där ser vi att vi inte behöver ström, utan det är en motor på den. Så vi åker hemåt och kopplar in där och ser om vi kan effektivisera lite till. Motor på, broms av, ljud av, så. Yeah. Och då kommer vi bara kunna expandera snabbare och snabbare, tror jag. I och med att nu kommer vi ha vatten som rinner hela tiden och då bara lasta jord tills den här tratten blir full. Rensa de här mattorna, vaskare, hålla på, sälja guldet, boom shakalak, ja tack. Det blir mysigt. Visste ni förut att man kan banka ut guld, alltså en sån här ounce, till 100, det stod det i tipsen förut, så här square feet. Jag vet inte hur många meter det är, alltså kvadratmeter. Men när guldet blir så tunt, då blir det nästan blått, för det liksom suger åt som det grönt och rött ljus, eller gult ljus helt enkelt. Men då blir det i alla fall blått nästan, för att det är så otroligt, otroligt tunt där. Jag tyckte jag läste någonstans på Wikipedia. Det är inte så att jag bara kan saker, det är faktiskt att jag läser väldigt mycket också. När jag satt och kollade på den här australiensiska serien så fan då, så att samtidigt läste om guld på Wikipedia. Sån är jag. Men kunskap är aldrig fel. Man vet aldrig när jag kommer ha nytta av den kunskapen. Och det är inte så bara för man kan någonting att något annat försvinner. Även om det känns så ibland. Ska vi se. Ska vi göra något snyggt här då? Nej. Så vi inte behöver springa så långt. Okej. Så. Älskling, jag är hemma. En ny del. Golden Retriever. Yes, box. Bam. Jag sa bam. Jag sa bam. Så, tack. Så ska vi ha vatten. Pumpovic. Vadå? Kom hit. Har det någon marker där den ska stå, eller hur? Det måste ju liksom vara täckt av vatten här för mig. Hopp. Den har självklart ingen bränsle. Har vi lite djupare vatten här kanske? Ja, vi måste ändå köpa bränsle då. Tratt. Bam. Ska vi ta och koppla slangen också. Ja, det blir inte stan igen då. Man lär sig så länge man lever. Nu vet vi att maskinerna inte kommer automatiskt med bränsle. Var tar vi den där lilla finulen då? Nu ska vi se. Det här är ut. Bam. Nej, jag tror jag missat något också. Så. Men. Vi behöver ett inflöde också. Jag tror inte det räcker med bara den där lilla trappen. Jag tror vi måste åka in till stan också. Förhoppningsvis kostar inte bränslet och den där lilla fjanten för mycket. Men vi ska åka och titta. Vi kan göra så här förresten. Journal. Då ska vi se. Mining machines. Hog Pam, bla bla bla. Where did you quit? Wash plant, okej. Okay. Men jag skulle vilja läsa mer om den. Gold mining. Prepare digging, loading, washing. Buildings. Guide. Tier 1. Då ska vi se. Tier 2. Shaker, trommel, oj, oj, oj. Det här är ju lite dyrare sen, liksom. Tier 3, då är det sätta upp ett wash plant och fan hans morster. Men, vi behöver köpa bränsle och jag för mig, det ska finnas ett litet vattenfilter så det inte kommer skit i den där. För då om jag, ska vi se, om jag gräver nu.
Vi får se vad som händer. Nu har vi inget bränsle. Vi kan ju fylla upp den ändå. Vi får en 10 spadtag. Vi förbereder tills vi kommer hem, så att säga. Annars har vi ju liksom den här reservhoggen liksom. 40. Den kommer jag behöva kuta, tror jag. För det känns som att jag inte får lika mycket om jag gräver rätt ner sådär. Vi ser. 60, om jag gräver så här. Ibland så har jag fått liksom udda procentsatser. 80. Det kanske står väldigt rätt då. 90. 100. Där är den klar. Smack. Sen ska det bara vara att fylla i här. Vi ska ta bort handen. Så. Så åker vi tillbaka i stan ännu en gång. Ja, då är vi framme i stan då. Ska vi se här, vi parkerar lite fint här så inte blir hörpig dörr på allt. Så. Jo, när jag såg på den här australiensiska serien då så var det så här, jag åker inte till stan för vi måste reparera det här. Hur långt var det inte till stan då? 50 mil. Helt sinnessjukt. Nu ska vi se. Power extension cord. Nej, det är inte såna heller. Inte batterier. Jerrycan, ja tack. Det behöver vi en stycken. För att fylla på bränsle. Men sen ska det finnas de här munstyckena till slangarna då. Vart bor de? Undrar jag. Han har inte jätteväl sorterat. Alltså han är ju väl sorterat för att vara guldtratt liksom. Men det är så här väldigt... här ska vi se. Vattenfilter, ja tack. Du är uppe i 35. Tooth. Inner cog, outer cog, car jack, excavator track. Jaha, det är för att laga då. Här är vi däck. Om något går sönder tror jag. Men. Jag behöver en slang till den där också. Jag tror det är en fetningsslang. Jag får med det en sån här. Waterhose. Jag tror vi fixar det faktiskt. Add. Så hoppas jag också att vi har pengar till bränsle. Hej. 55, ja det är som hittat. Tack. Då har vi 100 spänn att fylla upp både bil och jerrycanen då. Jag har ju sett en mack här någonstans. Vet ni vad jag gjorde nu? Jag gjorde bort mig. Jag glömde ju sakerna också jag köpte. Slangtratt, kom hit. Åh, hej. Vattenfilter. Lite kan jag. Och hej. Och så jerrycanen då. Diesel. Hoppas han dieselbil också. För annars blir det jobbigt. Tanka diesel i den. Så. Bam. Macken då. Längst bort. Okej. Okay. Förbi banken och så vidare. Kan vi åka tanka? Jag är världens bästa bilförare. Okej. Ursäkta, jag vill tanka. Hur gör jag det? Jag köper med en slang eller för det eller vadå? Vi lånar jerrycan. Hörru, Jerry, kom hit. Ursäkta. Oj, här har det inte en olycka. Men, Mr. Mackis. Jag kan inte glömma den. Hallå? Hur tankar jag då? Ah, den lille sniken med tracken. Det fanns bara en fungerande. Eller? Ser så ut. Ge hit. Tank. Full tank. $20. Bam. Så, och så ska vi till den här trappen då. Vart tankas du då? Självklart på andra sidan, eller? Vart har du tanklocket?
Motorn sitter ju häråt, så jag tycker att tanklocket ska vara här i närheten också på en sån här bil. Eller så sitter det här helt enkelt. Tanka! Inte det tanklock. Aha, jag måste öppna det först. Hur mycket har vi råd med? Ja, vi tankar för $10 då. Så, refuel. Haha! Så, nu har vi bränsle och allt sånt. Run. Go. Fjolarna. Den har inte rört sig någonting nästan. Okej, lite över halv. Inte mycket över halv, men... Ja, det där måste man ju tänka på också. Och då liksom... Ja, i värsta fall så får jag väl ta ett lån då, om det skulle skita sig. Men... det där var dumt. Jag tänkte att det skulle vara lite smart att stanna in innan. Det var jag inte. Let's go back to the city. Home sweet home. Så, nu börjar jag bli duktig på att komma ihåg att stänga motor och allt sånt där. Vi tar slangen sist. Nej, men slangen är bara att droppa ut i vattnet. För inte ens generatorn behöver stå i vattnet, utan... Jag vet inte varför jag fick fram mig där. Hörru, kan vi få ta upp dig? Pick up. Ställ det här istället. Så vi har koll på det. Då fanns det i alla fall en option att dra ihop hela faderullan. Så, nu ska vi se. Bam! Sen ska vi ha dig. Det är inblås. Där. Ja, just det. Vi måste sätta filter också. Det är dumt om motorn står i vattnet, tänker jag. Filter. Och det är för att vi ska komma in massa grus och skit i själva platten. Så, tar vi den. Och så lägger vi den här. Bam. Haha, grön. Snart. Ännu en dag av arbete. Dislar vi upp där bara. Vi ska komma ihåg vad vi slänger. De här kostar ju pengar liksom. Så. Fyll på. Så mycket som möjligt. Vet vi också hur många sådana tankar vi behöver köpa, tror jag. Så. Ah, the tank is fully refilled. Ah, då ser vi här också. Men skitbra ju. Vad ska vi spara dieseln då? Det kommer jag glömma bort förvisso. Men vi lägger dieseln här inne i vår dieselbänk här. Bam. Man irrar runt som fan efter. Istället för att ställa den där borta i verktygsskjulet liksom. Ja. Då ska vi tuta igång det här fanskapet då. Då ska det finnas en liten mojang att dra i. Den borde sitta på den här röda. Där ser jag den, tror jag. Sådär. Se här, nu har vi automatiskt. Nu jävlar ska vi lassa mandelmassa här. Oj. Nu är det liksom bara att lassa på hela tiden. Medan den här står och... Det är nu man skulle vara två till exempel. En lassar hinkar, en springer och hämtar hinkarna. Pappa hänger upp hinkar i taket. Upp. Det är ingen procent ens nu, utan nu är det bara att köra tydligen. Jag var lite orolig att jag skulle slänga för mycket liksom. Men nu är det bara att arbeta som en dåre. Som en dåre i Dalarna. Kan man gräva en liten gråta här? Det här effektiviserar ju otroligt mycket. För att liksom efter var tionde spadtag behöva gå och hämta vatten liksom. Oj, nu är vi on a roll och jag har inte lånat en krona. För sig så hyr jag bara den här marken, så att det kommer att kosta pengar. Men det här känns ju som bästa investeringen hittills.
Oj, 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 vad ska vi få guld? Oj, oj, oj. 1 miljard spadtag senare. Hörru, gräv istället. Gräv, sa jag. Lite jobbig mark här att gå på. Ser, det fanns lite jord där också. Jävlar, ska vi få guld. I massor. Nu börjar bli klockan kvällen också. Så måste man komma ihåg att stänga av all maskineri innan man... vad heter det? Det går och lägger sig. För det är något det står på under hela natten och sen så gör man inget med det. Det är ju pengar i sjön. So to speak. Pengar i ån blir det ju den här. Det kostar massa bränsle och energi i onödan. Nu börjar det bli väldigt mörkt här, så att vi ska ta och gå och lägga oss, tänkte jag. Men vi kommer fortsätta med det här avsnittet. Varför då? Jo, för att nu är jag så jävla inne i det. Att vi ska bara gå och stänga av dig. Ah, stopp. Så. Och vi sover. Sov till gryningen. Ny dag, nya tag. Ska vi bara få dem här till 100 och sen vaska dem och se vad som händer. Hur mycket vi får. Det är ganska mycket grävande, kan jag säga. Det känns ju som ungefär var tionde sekund är en minut i spelet. Nej, inte ens där. Det är nästan... Det känns som tiden går lite olika snabbt. Jag vet inte. Hörra, gräv. Ja, nu får det räcka. 80%. Ska bara stänga av maskineriet. Och ska vi tvätta de här mattorna då. Ut ur hålet. Det börjar bli en liten gropa där. Men ut ur hålet då. Platt hål. Bara bränsle. Stopp. Så. Vatten i dig. Nu borde det ju bättre utdelning alltså. 80% på 4 mattor. Den där grävandet har gjort mig jättestirrig i ögonen. Men om jag tvättar dig, då vill jag ju att du tvättas. Jag gjorde likadant. Hårtratt. Thank you. Och så sista mappen där. Men du. Jaha, dags att vaska då. Så, allt avstängt klart. Då går vi till hyddan. Som vi kallar den. Morgonvask. 2010. Då kör vi morgonvaskningen. Inte som stockholmarna gör när de vaskar på morgon. De står på spybar och vaskar. Champagne. Hopp. Give me the money. 3. Wow, 4. Wow, 5. Give me den. Två klimpar och... Hörru du. Där är en liten jävel också. Take it! Med vatten, tack. Kom då. Varför får jag inte ta det då? Får inte ta dem! What the fuck? Kan vi slänga det här på något annat ställe? Det ligger två klimpar i den här. Startar om då. Du ligger ju där. Jag ser ju dig. Det måste vara en bugg.
Fan vad träligt. Har jag 138 på första där då? Ja, vi får hälla ut dig. Ja, det är två gulddruttar som försvinner. Jättedumt. Jättedumt spelet, hörru. Vi får se om det blir likadant igen då. Blir man lite upprörd faktiskt. Tre, va? Nej. Nu har du buggat ur fullständigt. Jag får inte plocka det. Jo, vänta. Stå still. Ja, dig fick vi. Jag var liksom, alltså. Den där stora jäveln vill jag ha till exempel. Men jag kan inte ta den. Alltså. Vad händer? Oj, farligt. Kolla, alltså jag får verkligen inte ta tag i dem. Så frustrerande. Vad fan, hur ska jag då kunna bli miljonär? Det är en bugg de måste fixa ju. Arga blir. Så, titta här. Nu ligger du jätteöppet där. Ta den då! Jag kan ju ta den med händerna liksom. Vad fan. Kolla, nu tappar jag guld. Helvete. Jag får verkligen inte ta den här. Bajs. Se, jag slänger ut allt. Vad är det för skit? Vad fick jag ta där? En från den batchen. Man hittar massor och sen bara, nej, du får inte ta upp det för spelet är sämst. Kolla, här är massor. Vad tror ni? Kommer vi få ta upp något? Den fick vi ta upp. Börja med de stora då. Ja. Och sen vänta. Nu så. Det här fick vi ta. Ta upp den lilla då. Så där. Thank you. Tack. Men att det man måste wasta en massa guld så här, det gick verkligen inte att hitta det. Den där tom nu. Ja, där. Blir man lite arg. Väsk. Kolla, nu är det mycket. Jag hoppas att jag får ta upp det här då. Försiktigt. Så. Bam. You're lucky. The biggest gold nugget I've seen in 40 years. I hope it's just beginner's luck. Check out what you need to run them, blah. 39! Jädrar i havet var vi... Var guld. Nu har vi liksom... 1000 gånger mer än vad vi hade tidigare. Jädrar investering det vi gjorde där alltså. Shit, pomfrit. Wap! Det var en liten jävla också. Och där fick vi plocka upp allt också. Vad snällt. Bam. Nej, jag missade en. Åh, rulltårta. Ja, det där får man vara försiktig med. Det är tydligt, ja. Men nu jädrar har vi guld. Och med det så tackar jag så mycket för mig. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp. Och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej!